Att äta varierat är alltid bra. Tänk tallriken som en färgpalett. Men det är också viktigt att ta det anatomiska ansvaret. Det vill säga att äta allt som finns på djuret. Och här tror jag att både storhushåll och restauranger har blivit bättre idag på det än tidigare. Men vi kan faktiskt bli bättre på det även hemma.